Det är så spännande med ett nytt Lotta möter. Och idag så ska jag träffa en ny powerkvinna. Hon är politiker. Hon är partiledare för Kristdemokraterna. Och ja, hon är faktiskt husbyggare också. Det kan jag säga att hon är. Ikväll ska jag träffa Ebba Busch. Ebba, en sportfråga. Hur känns det inför valet? Först och främst så vill jag säga det här att jag har ju då lämnat tillsammans med min härliga familj vår villa och så åkte vi inåt i Sverige med vår Volvo. Vi mår väldigt bra på vår semester och jag försöker då att finna energi till valrörelsen tillsammans med Ulf Kristersson och Jimmy Åkesson. Mm. Sen får vi se om Johan Persson är med också. Lotta, nu vill jag bara säga det att jag har ungefär inte så mycket tid på mig. Jag ska vidare. Så att om du kan skynda på lite så vore det väldigt, väldigt bra. För du är en väldigt folkkär svensk programledare. Samma som jag är väldigt folkkär och svensk partiledare och politiker som värnar mycket om de äldre i samhället och medelklassen, eller hur? Skål medelklassen. Okej, en fråga. Vill jag säga så här om Esbjörn? Har inga kommentarer? Nej, det har jag inte. Om Annie Lööf, den där gatan. Det är hon, eller hur? Har jag inga kommentarer. Och sen kan jag säga så här. Att rösta på Kristdemokraterna. Det är också en röst för alla i det här landet. Som ska ha villa, Volvo och Vove. Och kanske en liten champagne på fredagskvällen. Jo, men nu har jag den. Nu ska jag gå och sjunga karaoke med Jimmy. Vi ska mötas här utanför och så ska vi gå till det här karaoke-stället. Och Ulf kanske kommer med också. Ha det så kul, Lotta. Tack för att du kom. Uttömmande svar, ja, det får man leta efter. Nästa vecka, då ska jag träffa någon helt annan.